ett fint blåvitt anfall. Ankersen lyfter in. Tom Pettersson är här borta. Och vilket anfall som Tobias Hysén avslutar. Och reducerar till 3-1. Det är ett av matchens vackraste fotbollsanfall. Tobias Hysén målskytt igen alltså. Påpassligt av Tobias Hysén och smart nickat av Tom Pettersson som inte väljer att avsluta själv utan nickar in den i plan till Tobias. Vilken passning den där första. Ja, om det var meningen så är det absolut världsklass kan jag säga. Det är otroligt bra. Bra gjort av Tom Pettersson där, nickar in eller... Misstänkt offside på Tobias Hysén. Men som sagt, den första bollen av Albeck, den var överraskande och stenhårt slagen efter marken.